So this is my car. It's a BMW in the 5 series F11, I think. Det svenska fenomenet med A-traktorer uppmärksammas nu även utomlands. Franska nyhetsbyrån AFP har varit i Huddinge utanför Stockholm och träffat 15-åriga Evelina som kör en BMW trots att hon inte har ett körkort. I got it for a year ago in April on my birthday. And I usually use it when I travel to school or meet out with friends. AFP lyfter fram att det är särskilt förvånande att det är Sverige som har de här reglerna med tanke på att vi är kända för vår trafiksäkerhet. Nyhetsbyrån har även träffat två bröder i Bålsta som har gjort A-traktorer till en affärsidé. Vi säljer bilar från 70 000 till 170 000. Sen vi startade företaget så har det verkligen expanderat. Vi får en mycket kundförfrågningar om folk som behöver hjälp med både hela ombyggnationer, men vi gör även delar av ombyggnationerna, till exempel att spärra den.